Varje dag bar några vänner till en man som hade varit lam sedan födseln honom till templet. Mannen fick sitta och tigga pengar vid sköna porten av alla som gick in och besökte templet. När Petrus och Johannes en dag var på väg in i templet sträckte mannen även sin hand mot dem för att få lite pengar. Skulle jag kunna få lite pengar till mat? Petrus sa till mannen, se på oss. Mannen trodde då absolut han skulle få pengar, men Petrus sa till honom, silver och guld har vi inte, men vad vi har, det ger vi dig. I Jesu Kristi namn, stå upp och gå. Och så grep Petrus tag i mannens högra hand och reste upp honom, och genast fick mannen styrka i sina fötter och ben. Mannen hoppade högt och prisade Gud och var så glad och tacksam. Tack, underbare Jesus! När sedan Petrus och Johannes fortsatte in på tempelområdet till Salomos pelargång följde mannen med och fortsatte att hoppa och prisa Gud. Då började flera känna igen honom som den lame mannen som brukade sitta vid sköna porten och tigga pengar. Och de blev mycket förvånade. Nej men kolla! Där är ju den där lame mannen vid sköna porten! Snabbt kom nu många människor och stirrade på Petrus och Johannes och undrade hur de hade gjort så att mannen hade blivit helt frisk. Petrus och Johannes förklarade att det inte alls var de som hade gjort så mannen kunde gå, utan det var Jesus som uppstått från de döda. Det var genom tron på Jesu namn som mannen blivit frisk. Snart kom också överste prästerna med soldater. De blev mycket arga på att Petrus och Johannes hade predikat om Jesu uppståndelse. Sluta och följ med här genast! Snabbt lät de fängsla Petrus och Johannes och mannen. Nästa dag samlades hela stora rådet för att förhöra Petrus och Johannes. Och överste prästen skrek, genom vilket namn har ni gjort så den här mannen blivit frisk? Petrus svarade, det är Jesus som har gjort det här. Det är genom tron på Guds sons namn. Gud har rest upp Jesus från de döda, honom som ni har korsfäst. Honom har Gud gjort levande igen, och tron på Jesu namn har gjort så att mannen kan gå. Stora rådet lät nu Petrus, Johannes och mannen gå bort för att få tid att bestämma vad de skulle göra i fortsättningen. Alla förstod att ett stort mirakel hade skett med mannen. När Petrus, Johannes och mannen kom tillbaka röt överste prästen, ni måste sluta använda det där namnet Jesus. Från och med nu är det absolut förbjudet. Men Petrus och Johannes svarade, är det rätt att lyda er och inte Gud? Vi kan i alla fall inte hålla tyst med vad vi har hört och sett. Då skrek överste prästen allt vad han orkade. Försvinn härifrån och håll tyst om Jesus! Annars kommer ni att råka illa ut! Petrus, Johannes och mannen gick då snabbt till de andra lärjungarna. När de fick höra vad som hade hänt bad alla att Gud skulle göra många fler mirakler, och det gjorde Gud. Bland annat fick Petrus se många sjuka bli friska i Jesu namn, och så blev många fler Jesu lärjungar.